det som är, enda som är lyx med att vi har haft de framgångarna och de försäljningssiffrorna och de intäkterna, det är just att man kan hålla på med det. Ja. Men lyxen är just det att man kan hålla på med det utan att behöva... att man bara kan koncentrera sig på det. Och skriva musik, spela in och ja, turnera eller vad man nu vill göra. Och inte behöva ha ett jobb vid sidan om eller sådär. Eller, ja, behöva få liksom statligt stöd och sånt. Bara för att kunna hålla på med det. Utan man kan klara sig själv och vara helt självständig och bara köra på. Det var en gång brukar alla sagor börja, så kanske är det med de orden man ska börja berättelsen om The Cardigans. För nog är det en av modern tids svenska popsagor. Sedan starten 1992 har det mesta stämt för denna kvintett från Jönköping. Tillbaks på den tiden innan, liksom, innan allting hände, så att säga. Vad är det man minns därifrån på något sätt? Från den första tiden som band? Ja, det bästa. Det var ju fan otroligt kul. Vi bodde kvar i Jönköping, så var det... Vi var 5 personer i ett kompisgäng. Det kanske var 200 ungefär. Nej, men vi var väl ändå så... Ja, 20 kanske. Ja, liksom. Så det var otroligt kul. Det är det mesta man kommer ihåg när vi spelade liksom på... Vad heter det? Rock, ja, gräsrot, så här rock på och sådär. Så står det bara våra kompisar längst fram och tycker vi satan så bra. Så gör man demos och så. Men jag kommer mest ihåg att vi alltid var hemma hos Magnus på nätterna. Och så har vi gjort just det. För då kom Hot Shot till Sverige. De är poppis, så då gjorde vi... blandade vi det i termos. Men gud, bara körde upp grädde och galliard och kaffe. Ja, men det började så här kanske. Första gången så var vi så här skitambitiösa. De första gångerna med sked och sådär liksom. Så, det är gott där. Men sen var det så här, fy fan vad det är jobbigt att blanda. Har ingen termos? Och så blev det en stor rör. Pumptermos liksom. Också. Ja, pumptermos var det också. Försöka i poly och lyssna på... Olika engelska popband som var deppiga och ledsna, men att Bengt låg i lumpen och sånt där, så det var liksom lite bökigt. Vad skrattar du åt nu? Så kom han hem från lumpen varenda helg och vi skulle repa. I såhär vita lumpen under tröjor hade han alltid på sig. Ja, men så hade han knyckt och när han skulle bjuda oss på fika i hans repokal, då kom han ner med 10 burkar som är försvarets brevet fast det smakar skit och försvarets Mariekex eller det. Ja, det smakar ännu värre. Kamouflage, kamouflageförpackning. Ja. Nej, men det var, sen var det så här kanske att någon kompis kom ner i repokalen här i Bengts föräldrars källare då, som var, och så spelar man en låt, så var man skitnervös liksom, så bara, så tyckte han att det var jättebra, så ska inte spela in någon demo liksom, så gjorde man det och sen så var det någon som hörde och tyckte om att det var bra och sen så spelar man i Stockholm. 1994 släppte The Cardigans sitt debutalbum Emmerdale. Bandet lämnade Jönköping och bosatte sig på heltid i Malmö, där numera legendariska Tambourine Studios ligger. Redan året därpå var det dags för album nummer 2, Life, och förväntningarna var höga. Det känns lite hemskt ibland att vi lever så mycket på tur. Men det är ju så, tyvärr. Så det är tur alltså? Väldigt mycket, tror jag. Nej, men jag tror det är nog lite så också att både Cardigans och Brainpool är lite stilbildande. I alla fall vi har båda någon form av, ja, någon egen stil liksom, en personlig sound och
Ja, och sen är det så också att man en gång börjar få chansen att, eller en gång börjar få uppskattning och uppmärksamhet för det man gör, så får man bekräftelse för någonting och då utvecklar man de sidorna. Eller på något sätt så får man ju, man får liksom lite bollplank så här och ta fram vad som faktiskt är det bra med en. Så det tror jag också att det blir liksom som en cirkel. Har en gång börjat så blir man ganska bra. Så att, jag vet inte, men det känns så. Nej, men jag förstår vad jag menar. Att man, nej. Liksom, nej. Jo, jag förstår. Ja. Det vore ju kul just det att svenska, eller att engelsmän överhuvudtaget är så svårt att ta till sig utländska förmågor, så att det skulle ju naturligtvis vara en bedrift, men jag vet inte. Absolut. Det är jävla kul. Japan tycker jag skulle vara mer fantastiskt, lite exotiskt. Ja, det är, spela för massa asiater, det skulle vara helt annorlunda. Ja, det är lite mer annorlunda tycker jag liksom. Att det är mer folk i Japan som har våra första skivar och Emmerdale än vad det är svenskar. Och det är lite sådär absurt att de sitter om där borta liksom och lyssnar. Skivbolaget hade inte velat gå ut med det, för då hade det liksom pajat hela promotion-turnén liksom så här. Men då började det då, för då hade den här radiostationen liksom råkat nämna då att vi skulle vara där och göra en liten kort intervju då, en påa då inför lördagen, där vi skulle då spela en låt unplugged så här. Så när vi kom dit på lördagen så var det helt fullt, alltså det bara hängde, för de hade liksom ett fönster ut mot en stor gata så här liksom, med kravallstaket så här. Så stod det liksom, ja, det är mest unga tjejer då, som tur är, det är jävligt positivt, som stod liksom med brev och så här, och de hade liksom, till mig hade de så här bilder på Kiss och sånt liksom, bara för att de hade liksom fått reda på att jag gillar Kiss och så här, stod de med bilder så här och pekade liksom att den här ska du få av mig. Så sen, men vi har ju fått liksom, vi fick man order så där om att vi får inte liksom skriva en autograf, för det kan bli sån kaos liksom. Så det var bara när vi hade spelat så var det bara springa till bussen så här, och de kutade efter så här, så stack in brev överallt och liksom. Hur känns det när du springer 20-30 brudar efter den? Det är ju väldigt annorlunda. Jag har ju faktiskt aldrig varit med om det i hela mitt liv, varken här i Japan eller Sverige eller någon annanstans. Men det är lite otroligt att man kan betyda så otroligt mycket för någon. Det trodde jag inte. Jag har inte betytt någon för någon säkert mycket genom åren, men ja, det är Peter som jag betyder en hel del för. Men det är lite annorlunda. Det är jävligt annorlunda, men det är, man måste ändå säga att de japanska flickorna är jättesöta, så det är rätt kul liksom. Alltså, vi har ju såklart, därför att vi har givit ut musik som folk har gillat, så har vi dragit på oss framgång. Men jag tror rätt mycket så att vi har, oj, hopp, den händer. Vi har glidit med lite sådär, för att liksom, vi har nog aldrig jobbat så förskräckligt hårt, alltså för att nå framgång. Vi har ju, det är först när vi har nått framgång som vi har jobbat sönder oss däremot, liksom, för att vi har återigen haft så mycket som vi har kunnat göra. Liksom. Men vi har nog aldrig... Man är fortfarande motvind, och det är nog någonting. Jag tror knappt att vi har hållit på om det hade varit så, för vi är rätt lata. Ja, just det. Vi måste, innan 12 måste vi ha checkat ut. Ja. För jag har lite grejer att packa ihop och sånt där också nu. Norge, vänta, ska de ha bilder på mig själv alltså? Ja, av någon anledning. Jag kan kolla med Johanna. Va? Ja, för det ska ju vara liksom i samband så att man slipper ta extra bilder liksom i varje grej.